Hej och välkomna till min målarverkstad. Känner du att du inte alls har någon koll på det här med konst och inte kan måla alls? Då ska jag berätta för dig att det kan du visst, för att idag ska jag lära dig måla landskap. Så börjar vi med grundämnet kol. Så drar du lite försiktiga tunna linjer här där du kanske ska ha en horisont. Det går som en dans. Det är bara fantasin som stoppar den. Känner du dig nöjd med din skiss? Då plockar du fram din favoritpalett. Så fyller man i linjerna här som man har skissat upp jättelätt. Det är som en sommarvals i natten när man drar de svarta linjerna på kolet. Och det här kan ju ta lite tid, så att nu har jag redan förberett. Men det fixar ju du. Lite moln. Förberett lite här på kullarna. Himmel. Gräs. Så drar du liksom penseln fram och tillbaka så här ljuvligt. Det är sån här mysig sensommar när träden verkligen börjar gro. Och färgerna känns i själen. Då kommer du komma fram till ett resultat. Som jag också redan har förberett här. Och kolla vad fantastiskt det kommer bli. Så enkelt lyckas du med din landskapsmålning. Varsågod.